On trouve les trains de pousser, là. Kärlekens vägar lugna gungandes på en bädd utav rosor i den tidiga morgondagen. Men vid horisonten väntar svartrockens bilar på att få slå till och hugga av det sista av hoppets lina, vävd av guldsilke samman med solens strålar. Och natten närmar sig med döden i släptåg.